Bostadsfrågan är ju het detta valår. Duggar förslag och goda tankar från politiker och andra. Partierna bjuder över varandra i åtgärder mot bostadsbristen. Alliansen har sitt Sverigebygge och Socialdemokraterna satsar på en byggmiljard. Och alla andra som har något att vinna på en valseger är också ute och slåss om detta. På scen den här veckan finns företrädare för både branschen och vissa särintressen. Som ska svara på frågor och hjälpa oss vanliga dödliga och begripa lite mer om det här med bostadsfrågorna. Och ni som lyssnar kommer också vara välkomna att ställa frågor eller kort kommentera. Här finns en mikrofon som vi delar ut till den som vill delta i debatten. Alla ber jag dock att hålla sig någorlunda kort och tala begripligt eftersom vi inte har så väldigt lång tid på oss i de här fickdebatterna. Igår pratade jag om varför nybyggen ofta blir så tråkiga när man ska stampa fram nya bostäder. Framöver i veckan ska det handla om renoveringsbehovet i miljonprogrammen, om skyskrapor i stan, hörde hemma i Göteborg, om segregationen och förorterna som ingen bryr sig om, eller i varje fall verkar bry sig om. Idag däremot är ämnet, har du råd att flytta hemifrån? Och då istället frågan naturligtvis i första hand ställd till alla människor som är unga. Det finns nära 300 000 unga i Sverige som saknar egen bostad, som vill flytta hemifrån. De är mellan 20 och 27. Men väldigt många av dem, en tredjedel ungefär, tvingas bo hemma hos mamma och pappa eller släktingar. Bli mambos. Och det kanske inte är vad man önskar i den åldern. Här i Göteborg finns över 200 000 registrerade som sökande på Boplats i Göteborg. Kötiden för att få en lägenhet med förstahandskontrakt här rör sig kring 3 år. Det är kort ändå om man jämför med Stockholm, men långt nog för den som är ung och längtar efter något eget. Och då har vi inte ens börjat prata om alla studenter som kommer till Göteborg varje höst och söker bostad och en del faktiskt tättar. Så att det är en rätt prekär situation. Samtidigt så är det så att byggkostnaderna har ökat dubbelt så mycket som alla andra kostnader sedan 1968. Har det då blivit dubbelt så dyrt jämfört med alla andra kostnader att bygga bostäder. De senaste 14 åren har det byggt 20 000 nya bostäder i Göteborg. Och enligt uppskattningarna skulle behövas lika mycket till ungefär i runda slängar för att avhjälpa bostadsbristen. Och naturligtvis större rörlighet på bostadsmarknaden. Att låna för att köpa en bostad om man nu vill köpa eller har möjlighet har blivit svårare. 85% är gränsen för vad banken lånar ut av kostnaderna för en ny bostad. Och är inte många unga som har möjlighet att skrapa fram de där återstående 15 000 direkt ur plånboken. Marknaden styr. När GP nyligen ringde runt till ett antal 10 byggbolag i stan visade det sig att, ja, inte konstigt i och för sig då, att de har valt att bygga där det lönar sig mest. Och bostadsrätt är mer lönsamt än hyresrätt. Så hur ska unga ha råd att flytta hemifrån? Det är en fråga som jag kommer att ställa nu alldeles strax till deltagarna i den här panelen. Börjar från det här hållet. Rudolf Antoni från Fastighetsägarna Väst, specialist på stadsutveckling. Vi har Lena Andersson som är verkställande direktör för Älvstranden Utveckling. En del av samordnarna kring Älvstrandsbygget, Älvstadenbygget ska jag säga. Vi har Amanda Leisner från nätverket jagvillhabostad.nu. Företräder många unga som är känslorätt desperata, vill ha någonstans att bo. Och så har vi Rickard Stark som är arkitekt från arkitektbyrån Okidoki, som kanske har svaret på hur man kan bygga billigt för unga människor med hyresrätt. Ett projekt som vi ska höra lite mer om som kommer att förmodligen att förverkligas ute i Högsbo. Ja, så ser det ut. Men som sagt, första frågan till er alla. Hur ska unga ha råd att flytta hemifrån? Vi börjar med dig, Rudolf. Ja, nej, men det enkla svaret på det är ju att så som situationen ser ut idag så har de inte råd med det. Och det beror egentligen på två huvudfaktorer. Och det ena är ju att vi har byggt alldeles för lite under alldeles för lång tid. Och det andra är att vi har alldeles för liten rörlighet på bostadsmarknaden. Har du väl fått ett förstahandskontrakt så lämnar du inte det i första taget. Utan du sitter och håller på lägenheten som kanske är för stor för dina behov. Och vi lämnar inte utrymme för nästa person att flytta in. Och när det ska byggas då är det hyresrätter du förespråkar, eller? Ja, jag förespråkar att det byggs alla former av boende. Men hyresrätter är ju det som är allra viktigast. Och störst brist. Ja.
Lena Andersson, Älvstrand, en utveckling. Hur ska unga ha råd att flytta hemifrån? Ja, som det är nu så är det ju ingen snabb lösning, utan det är ju bara att hålla med att det är en väldigt låst situation. Men det som man kan göra, det är ju att vara aktiv och kreativ och kanske slå sig ihop och bo tillsammans eller ja, hitta lösningar som är lite kortsiktiga. Så du lägger ansvaret på ungdomarna själva att vara aktiva och kreativa, ja, och flytta ihop med varandra? På lite längre sikt så är det saker och ting, men det löser ju inte problemet just här och nu. Nej, men vi ska återkomma till dig, för du sitter på en del av ansvaret, ja, för att det är som det är just nu. Amanda Leisner, hur ska unga ha råd att flytta hemifrån? Genom att bygga bostäder som unga har råd att efterfråga. Det behöver byggas billigt och det kan vi göra. Vi är med i flera projekt där vi har byggt billigt, bland annat i Huddinge. Men det betyder enklare bostäder då? Vi ska fortfarande hålla en hög standard. Går det verkligen? Ja, det går. Ja, det var en ledande fråga då naturligtvis. Återkommer till det. Rudolf, eller förlåt. Rickard. Tappar namn här ibland. Rickard Stark, arkitekt. Jag tänker att man ska köpa bostadsrätter till sina barn. Det ser Mats Odell som en lösning här, men det funkar inte för alla tyvärr. Så att, då måste vi komma på något annat. Och det är precis som du säger, jag har byggt alldeles för få bostäder under väldigt lång tid. Och marknaden har haft ansvaret för att bygga vårt bostadsförsörjning i 20 år nu. Det har inte funkat, vi måste hitta på någonting annat. Jag tror absolut att det finns massa olika åtgärder vi måste genomföra. Vi kan börja med att låta dig förklara lite grann vad er trick är i det här sammanhanget. Våra trick? Jag tror att grundtricket är nog att jobba inom systemet till att börja med. Man kan inte sitta armarna i kors och vänta på nationella reformer, utan man måste försöka se vad vi kan förändra nu. Och det går att göra saker. Vi har, alltså göteborgarna äger i princip all byggbar mark. Den största delen av byggbar marken i Göteborg äger vi själva som boende här. Vi kan bestämma vilka som får bygga och med vilka förutsättningar. Och det har man varit väldigt tydlig med från Älvstrandens sida nu. Och det är ett sätt. Vi bestämmer själva hur vi vill bygga i Göteborg. Och jag tror att vi ska vara medvetna och utgå från det. Du ska få berätta mer om ert projekt och vad det är som gör att det skulle vara en möjlig lösning. Lena Andersson, du som har en del som sagt av ansvar för vad som kommer att byggas i den nya Älvstaden här. Allt runt älven i princip och några andra områden. Blir det fler billiga hyresrätter där? Ja, det kommer det att bli. Kan du lova det? Ja, det kan jag lova. Vi kommer använda kommunens stora markinnehav för att se till så att det är de som bygger så folk har råd som kommer att ha förtur. De som bygger så folk har råd, vilka är det? De finns och det är de som ska ha förtur på marken. Ja, men vilka är de? Ja, det vet vi inte nu, för att det är upp till bevis och det är... Men du vågar lova trots att du inte vet vilka det är? Ja, jag vet. Jag vågar lova att det kommer att bli bättre. Ja. Vad säger Amanda Leisner från jagvillhabostad.nu? Tror du på det? Att det blir fler billiga hyresrätter på Hjälpstaden? Ja, men det låter ju absolut lovande. Om vi ska kunna fylla behovet så behövs 23 000 lägenheter bara i Göteborg. Men en del av det där handlar ju om att dina politiker har bestämt att en stor del av de bostäder som ska byggas i Älvstaden ska enligt politiska beslut ha en lägre hyra och vara tillgänglig för unga. Är det så man skapar det, genom politiska beslut och struntar i marknadens krav? Vad säger Rudolf om detta? Ja, nej, där får jag lite problem med den logiken. För de allra flesta som bygger bostäder är ju företag. Och företag drivs ju av en sak. Och det är att det ska gå med vinst. Det ska vara lönsamt. Det de ska bygga ska vara långsiktigt hållbart. Vi ska inte bygga några slit- och slängbostäder i Göteborg. Utan vi ska bygga långsiktigt hållbara och god kvalitet. Vackert Göteborg. Och här får vi ett problem när man helt enkelt... att det som levereras ska vara billigt, det är huvudmålet. Ja, men om det ska vara så billigt så att det inte är lönsamt att bygga, då är det någon som måste betala för det. Och då är denna någon skattebetalarna, det stora kollektivet på något sätt, måste ju vara den som kliver in. Har det varit tidigare, man har täckt en del med bostadsbidrag till exempel. Är det fel det att skattebetalarna går in och att man många tycker att man ska höja bostadsbidragen så att det blir möjligt att kompensera? Nej, men där sätter du finger på en viktig punkt. För det här handlar inte om att höja bostadsbidragen, för bostadsbidragen är riktade bidrag till människor, individer som behöver det. Här ger du in på en total marknad och sätter vissa delar av marknaden ur spel
och säga att den här delen av marknaden ska inte fungera som resten av marknaden? Kort replik, Lena Andersson. Ja, jag tycker att vi ser väl att den inte fungerar nu. Det var ju, när jag skulle flytta hemifrån fanns det ingen lägenhet till mig. Vi sitter ju fast i ett system som inte fungerar. Det fattas och det är för dyrt. Vi måste göra någonting. Ja. Amanda, kort och sen ska du få berätta mer om ert projekt. Ja. Det är viktigt att förstå att hyresmarknaden inte är som andra marknader. Att det finns liksom en tillbudskurva och en efterbudskurva, men de är inte på samma sätt i hyresmarknaden. Eftersom vi är väldigt många unga människor med ett behov, men som inte har råd att efterfråga. Och det är det som är skillnaden. Och vi kan inte se det som företag, som vilka företag som helst, för att de ska kunna tillhandahålla något som är en mänsklig rättighet enligt grundlagen. Kort replik på det. Ja, för ungdomar efterfrågar ju väldigt många olika typer av produkter. Och ungdomar är en stor konsumentgrupp. Och i andra fall så fungerar ju den här marknadsprincipen. Så problemet ligger ju inte i att det är ungdomar som är konsumenter. De är en av de bästa konsumentgrupperna när det gäller allting annat. Utan problematiken ligger ju i att vi har en sån enorm bristsituation. Bristen på marknaden är det som skapar problemet. Tack. Nu så, Rickard, har du svaret på Amandas efterlysning om billiga, bra bostäder för unga människor, hyresrätter? Jag kopplar tillbaka till vem som ska bygga och så, det tycker jag är intressant, och varför och på vilka villkor. Håll mycket lite närmare. Ja, på vilka villkor, jag tänker, är intressant i jämförelse med hyresrätter och bostadsrätter. Vilka hus bygger man med längst långsiktighet eller bäst långsiktighet då? Jag vet att man avbryter projekteringar, bostadsrättsprojekteringar, och vänder, så att säga, sänker kraven. Det har jag varit med om själv. För att man vill bygga bostadsrätter. Där har vi marknadsekonomin också kan fungera. Så att det inte alls säkert att det är så att man bygger mer långsiktigt. Men det sänkta krav på bostadsstandard, är det lösningen? Men jag tror att det är så här. Jag tror att man måste få andra som vill vara med och bygga. Fråga vilka som ska bygga de här sakerna. Jag tror att det är definitivt småbyggare. Jag tror att det är stora byggare. Jag tror att det är allmännyttan. Jag tror att det är strukturfonder. Fonder, tittar man utomlands, vilka som finansierar typ, den typen av socialt boende eller billiga bostäder till alla, så är det andra. Det kanske kan vara Svenska kyrkan. Jag tror att det är en strukturell fråga i Sverige. Vi har låst oss i ett förhållningssätt på bostadsmarknaden som inte är sund. Och jag tror vi måste försöka tänka in alla, inklusive jag själv givetvis, men det är ingen bra situation vi har nu för någon. Det går att tjäna ännu mer pengar. Vi är överens om att situationen inte är bra, men nu vill jag kort höra dig beskriva det projekt. Ni har ritat ett område ute i Högsbo som inte är byggt ännu, men som vann en pristävling i våras. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Det är någonting med wouldn't it be nice eller något sånt, va? Berätta kort vad det är som gör att det går att bygga det här området för unga människor med billig hyresrätt. Ja, jättekort. Kommunen går ut med en jättebra markanvisningstävling där man alltså värderar det dels på arkitektur och mjuka värden, men dels är det på hyra, alltså månadshyra. Vad betalar den boende i månaden? Det är det intressanta. Nästan alla markanvisningstävlingar utvärderas på kvadratmeterpris, och där är en stor skillnad. Det innebär att man bara bygger större lägenheter i stort sett. Det gjorde man där, och det gick man ut, och då var det yteffektivitet man efterfrågade och nya boendeformer. Och det vi gjorde som gjorde det här så att säga billigt för den enskilda boende där, det var att vi hade väldigt hög yteffektivitet och fick in väldigt många lägenheter. Jobba med täthet. Mindre yta per hyresgäst. Ett rationellt sätt att bygga och producera på, men det är ingenting unikt för det här projektet. Jag vill påstå att yteffektiviteten och att vi också hade kompislägenhet första gången på staden. När man vad betyder en kompislägenhet? Det får du förklara. Demokratisk tvåa med det två personer kan flytta in som till exempel kompisar. Kan man få ner hyran. Vi har extremt kompakt liten etta som är på 26 kvadratmeter med de gamla reglerna. Vad kommer en sån etta att kosta? Alltså vi prisade ju den till 3000 kronor i månaden. 3000 i månaden för en nybyggd etta, ja, med hyresrätt för en ung människa. Men det intressanta är så här, den är 26 kvadrat. Om man börjar räkna på om vi skulle höja kvadratmeterkostnaden i produktion, alltså hyran, med ganska mycket, så påverkar det inte hyran så mycket. Du kommer ändå under 4000 även om vi skulle gå upp till... Men vad är tricket då? Är det att anlita på svart arbetskraft i byggprocessen, eller är det att bygga sämre material, sämre hållbarhet? Inte alls. Jag tror att de här uppdragsgivarna vill bygga långsiktigt. De är inte intresserade av att gå dit och renovera efteråt. Så att det är det som jag pratade om innan. Det man säljer av snabbt då, det är det man bygger med lägst kvalitet. Amanda, bygger man för att förvalta långsiktigt, så bygger man med högre kvalitet. Amanda, känner du dig lockad av ett sånt alternativ? Få en etta för egen del för 3000 i månaden? Ja, men absolut. Ledande fråga i sig. Ja,
tittat på det vinnande bidraget och tycker absolut att det är jättebra och ett bevis på att det visst går att bygga billigt. Är det de där du har i rockärmen, Lena, när du ska bygga nytt och billigt hyresrätt i Eldstaden? Ja, delvis är det det. Det är jag. Ja. Ja, så vi ser en vinnare framför oss här. Ja, nu måste jag hoppa in här. Ja, solen skiner över bostadsbolagens debatt varje dag den här veckan om boende och byggande i Göteborg. Och idag handlar det alltså om hur unga ska ha råd att flytta hemifrån. Rudolf Antoni, fastighetsägarna, har väntat länge på att säga följande. Ja, någon ska ha råd att bygga återigen. Han bygger ingenting. Det är inte han som bygger, han ritar. Någon annan ska bygga det och projektet har inte blivit av än så länge. Samma sak, Älvstaden, om man applicerar samma idéer där. Jag vet inte om det kommer finnas någon som är villig att bygga till de villkor som man ger där. Igår var Reinfeldt här i Göteborg och kallade de styrande i stan för en stoppkloss när det gäller nya bostäder. Är du en del av den här stoppklossen? Inte när det gäller nya bostäder. Jag är för nya bostäder. Jag vill att det ska byggas mycket, mycket mer. Och framförallt så vill jag att när vi väl bygger, när vi har kommit igenom den långa, tröga processen, så vill jag inte att vi ska kapa höjden på byggnaden och bygga hälften så mycket bostäder som var tänkt från början, som var fallet nere vid Skeppsbron till exempel. Utan jag vill att vi ska höja exploateringsgraden så att vi bygger tätare och mer bostäder. Kan de som du företräder, kan de bygga en hyresrätta för 3000 i månaden? Det kan inte jag uttala mig om. Det får varje företag får räkna på sina egna kalkyler. Men generellt sett så skulle jag säga, när vi räknar på de här projekten, 1000 kronor kvadratmetern eller 1400 kronor kvadratmetern, det är siffror som de flesta av våra medlemmar ser som ren fantasi. Att bygga bostäder, bygga hyresrätter för under 1800 kronor kvadraten är extremt svårt att räkna ihop. Och det är ju en verklighet som vi måste förhålla oss till här. Lena Andersson. Det finns en hel del av de medlemmarna som ni har som tror på detta. Så det är inte så att alla tror att detta är omöjligt, utan vi har stora, tunga aktörer som helt klart ser problemet och säger att det här måste vi lösa och vi måste lösa det tillsammans. Så nog går det. Är du lite sidsteppad nu då? Finns det folk i dina kretsar som inte håller med dig och så går det direkt till Lena och vill bygga på Älvstad? Det är väl väldigt många av våra medlemmar som går till mig och säger att det här är någonting som är skadligt för hela marknaden i Göteborg och det här är ett problem att man driver det här så hårt som en politisk linje. Så att jag återkommer till min prove your point, så att säga. Det får vi se när det blir byggt och får väl se hur mycket det kostar då. Seeing is believing, som man säger. Amanda, alltså att gå i ett nätverk och kräva jag vill ha bostad.nu förutsätter ju att ni också har råd att betala. Man kan väl inte bara kräva utan att ge någonting i gengäld. Marknaden ser ut som den gör. Har ni någon sorts gräddfil in i boende för tack vare er unga ålder, eller vad är grejen? Vår generation är de enda som har det sämre än våra föräldrar på väldigt lång tid. Så jag skulle inte säga att det är någon liksom räkmacka. Men om vi tittar framåt istället, du säger att ni har det sämre än era föräldrar. Men ger det rätten att bo billigt och att de stora aktörerna ska åsidosätta marknadens mekanismer? Alltså, det som vi menar är att vi måste få tillgång till, det måste vara en chans att få tillgång till marknaden, för det har vi inte idag. Det finns krav på att man ska ha fast inkomst, fast en fast tjänst, det är liksom en fantasi från 1900-talet någonstans. Vi har tillsvidareanställningar, vi har projektanställningar, vi är frilansande, vi har ingen fast tjänst som vi kan visa för några fastighetsbolag. Är det så, Rudolf, fastighetsägarna, att ni inte gärna tar emot unga människor utan fast jobb, fast inkomst? Nej, men riktigt så är det väl inte. Men självklart är det ju så att som fastighetsägare så är det ju en verksamhet du bedriver och du vill vara säker på att du, hyran kommer komma in varje månad och så. Och sen så återkommer jag till det. När det är en sån extrem bristsituation, då har det är ju hela tiden att välja och vraka mellan de som har bäst förutsättningar att faktiskt leverera. Och där blir det ju en problem med studenter som kanske inte har en fast inkomst på det sättet. Men det här är ju någonting som jag tycker att vi måste jobba med. Är ni beredda att ta större socialt åtagande när ni planerar och bygger och beställer nya bostäder?
Absolut. Det är just i samarbete med organisationer som Jag vill ha bostad till exempel, så jobbar vi jättegärna med att hitta vägar för att nå förbi den här problematiken. Är ni beredda att ta dialog med fastighetsägarna om ett nytt sätt att hitta boende för unga? Det vill vi absolut göra. Härligt. Kan ni skriva på den sträckade linjen här efter debatten? Det är alltså bostadsbolagen som ordnar fickdebatter varje dag om boende och byggande i Göteborg. Och ni som lyssnar, om ni känner att det här är någon fråga som vi inte har berört än så länge, så finns det en mikrofon som ni bara flaggar upp, så får ni använda den och ställa en fråga eller kommentera någonting som vi pratar om här. Ja, medan ni gör det så ska vi lyssna igen på det. Ja, en sak som inte har kommit upp här är ju att vi hela tiden pratar om att vi ska bygga nytt för de som inte har råd att betala så mycket. Och där är ju någonting konstigt om man ser till hur andra marknader fungerar. Man kanske inte alltid säger att den nya bilen ska vara den billigaste till exempel, om vi jämför med en annan produkt. Utan då kanske det är andrahands, tredjehands, alltså användare. Förutsatt att vi då kallar bilen också en social rättighet. Ja, nej, men vi pratar om bostäder här och jag säger inte att det inte ska vara en social rättighet, utan just tanken att vi ska bygga nytt till de som har möjlighet att betala minst är kanske inte självklar, utan istället kanske vi ska bygga nytt för de som har råd att betala mycket, för att i sin tur skapa de här flyttkedjorna. Att människor som flyttar in i en ny fin lägenhet lämnar ju någonting efter sig också. Jag tänker bara kort beskriva bakgrunden här, därför att det finns ett antal åtgärder som alliansregeringen säger sig ha genomfört för att förenkla och underlätta för nybyggandet. Man har förenklat regelverken, man har förkortat planprocessen. Man har gjort det svårare att överklaga ett planerat bygg och därmed sätta käppar i hjulet för nybyggen. Man har förändrat en del skatteregler för att få igång inte minst bostäder och uthyrda bostäder för unga. Använd nu skyltarna här. Det är alltså ja och nej skylt. Ta varsin och så vill jag veta, har den här alliansregeringen gjort tillräckligt för att underlätta för nybyggandet av bostäder i Sverige? Ja eller nej? Ja, det var ni överens. Det var ju kul. Vad behövs mera? Amanda, du viftade förut. Vad behövs mer för att ni ska känna er nöjda med att politikerna lyssnar på unga människors behov av bostäder? Ja, flyttkedjor är till exempel inte tillräckligt. Det skapar bostadstillfällen, men det skapar inte förstahandskontrakt för unga personer. Men inte flyttkedjor bra i sig då? Att till exempel äldre människor släpper sin villa och säljer den och lämnar plats för en växande familj och därmed släpper de en bostad som unga människor kan ha råd med och så vidare. Men det har man ju sett till aktivt att man ska motverka, i och med att man har slopat fastighetsskatten, så har man ju något som stoppat det som fungerar som flyttkedjor något bättre tidigare. Det är bara att prata med alla du känner som har köpt eller sålt bostad de senaste åren. Det är liksom så här, de har ingen anledning att flytta, de går bara att förlora hela vägen. Ja, man är rädd för den där stora skatten man skjuter framför sig tills man säljer sin bostad, ja. Var det något mer du efterlyste här så när jag ändå ställer frågan till dig? Något som regeringen och politikerna inte har gjort än så länge? Slopad P-norm har väl inte hänt än. Det görs undantag, men än så länge så finns fortfarande en P-norm som gör att ett visst antal parkeringar måste byggas för varje ny lägenhet, som kostar väldigt mycket pengar, som betalas av människor som inte kanske äger. Särskilt i den här stan där det finns ett aktivt beslut att motverka bilismen i centrala lägen, så det är klart. Lena Andersson, många pekar på Norra Älvstranden och säger att det blev ett segregerat område där bara de med högst inkomst får bo, och dessutom ett vindpinat östligt område på kvällarna. Blir det mer av sånt i Älvstaden? Nej, vi kommer att bryta här nu och göra någonting annat som inte gjorts tidigare. Var det ett misslyckande att bygga så enhetligt och i stort sett enbart med bostadsrätt som upplåtelse? Jag tror nog man ska åka dit ut och titta hur det är inte den bilden. Du håller inte med om kritiken? Nej, inte helt och hållet, men det är för mycket bostadsområde och för lite stad. Men det är fint där ute. Fick hon med på slutet där, ja.
Är det nya arkitekter, Rickard, som sitter på svaret här? Ni tycks inte vara riktigt överens om det. Rudolf från Fastighetsägarna säger lite nedlåtande att ja, det är lätt för dig att sitta och rita här, men nu är inte byggda igen. Kom igen. Nej, det är ju faktiskt sant, det kan jag väl hålla med. Det är ju faktiskt mycket lättare att rita än att bygga. Det är men jag tror faktiskt inte att vi kanske kommer att lösa alla de här problemen, men jag tror att vi kan bidra till att tänka inom systemet. Vi kan absolut vara med och försöka förändra systemet, men vi kan definitivt tänka på att jobba inom systemet. Måste man bryta mot regler kanske? Det här, det finns en del planbestämmelser kvar, inte bara p-platser till varje bostad, utan även toalett, badrum, ett lite större sovrum för föräldrar, en massa andra saker som har med byggstandard och kostnader att göra. Ska man byta mot regler? Det tänker jag att jag svarar på. Det tror jag inte. Jag tror inte man kommer någon... Det finns ett exempel på det. Det finns byggbolag exempel på det vi har ritat utifrån de gällande tidigare regler innan de förnyade bänklängden och sånt där. Och det är inte där problemet ligger som vi ser det. Man kan bygga yteffektivt ändå och rita yteffektivt. Man kan däremot med samboendeformer lägga dyra delar som badrum och kök gemensamt. Man kan vara kreativ på det sättet. Man kan hitta andra finansieringslösningar som integrerar olika typer av boende. Man behöver inte, samma människor behöver inte bo i samma hus eller i olika hus. Man kan bo olika människor i samma hus. Bygga för olika målgrupper. För det är också en baksida om man bara bygger för den övre medelklassen. Det är ju att man bygger tråkiga områden som ingen vill ha. Det är det som är risken, att vi bygger en stad vi inte vill ha istället. Om vi bara ska rita till byggkedjorna och bygga för en målgrupp. Och det är en stad som vi ändå inte vill ha. Men vad går gränsen mellan förenklade regler för byggande och det som man kan då kalla andra klassens bostäder för mindre bemedlade? Som är kanske trängre, svårare att bo i av olika skäl. Vad går den gränsen? Finns den? Nej, men det är ju inte det som är problemet. Alltså problemet är att man försöker att hitta en lösning som ska liksom täcka in hela problemet. Och det är väl så man har tänkt historiskt. En lösning? Ja, liksom, det är antingen är det lagarna eller så är det liksom regler. Alltså vi måste hitta en hel palett av olika delar. Vi betar av dem här, men ja. När det gäller vad går gränsen? Du som ska bygga staden här. Ja, men och titta på nyproduktionen. Det är liksom ett hyresprojekt eller om det är bostadsrätt. Allting ser likadant ut, det är för lika. Vi har ingen spridning på det hela. Och när man ska göra någonting som är kanske lite enklare i standard och så ska inte det bli ett område, utan det ska ju vara någonting som finns tillsammans med de här som vill ha lite dyrare. Alltså det måste bli en hel miljö där det finns både och. En mycket större variation. Går det att göra det? Det går att göra det. Pusslar ihop det här från scratch för att bygga ett nytt fungerande område. Men det är lite annorlunda sätt att tänka på när det gäller planering och så. Det behövs att man tänker stad, inte produktion av bostäder. Och du tänker stad nu för staden här. Det är vad som händer där, det kommer att bli en levande stad. Och det är ju strukturproblem och det är problem med marknaden som tutar och kör och sen tvärbromsar. Och så är det demografi som befolkningen åker upp och ner. Och så att det är en besvärlig situation att ha, men man måste ju vilja någonting och man måste se till så att man får de förutsättningarna. Och det är ju marknaden som måste bidra och det är samhället som måste ge förutsättningar. Så att det är inte någon del som ska lösa den andras... Rudolf, jag skickar med dig frågan en gång till här. Politikerna, ska de lägga sig i hyresnivåer på Hjälpstadenbygget? Nej, det tycker jag absolut inte de ska göra. Men jag vill påpeka en sak här, och det är det här tanken att vi från politiskt håll ska socialt konstruera en stadsdel och styra vem som ska bo där och hur hyresnivåerna ska se ut. Generellt sett, om vi tittar på våra städer, de mest attraktiva stadsdelarna, de som vi älskar allra mest, är oftast de som har funnits där väldigt länge, vuxit fram successivt under lång tid, har många olika egenskaper just av den anledningen. Har vi för höga ambitioner nu när vi ska bygga bostäder och en ny stad? Vi har för tröga ambitioner, skulle jag säga. För problemet är att det byggs så jäkla långsamt, så att när vi väl kommer till skott, då har vi ett helt Älvstaden som vi ska bebygga samtidigt. Byggnaden ska se ut så som det gör där borta. Det ska hända grejer hela tiden, överallt. Ja, och det ska inte vara så oerhört kontrollerat, utan staden ska växa fram mer organiskt. Dina medlemmar bygger ju helst i de dyra områdena för att de vet att det lönar sig bäst där. Ja, det är väl alldeles rimligt att de gör det. Skulle inte du göra det? Vad händer med sociala ansvar? Vad händer med det du pratar om här?
Nej, men det ändå bara är pengarna som styr hur det Ja, men grejen är ju att om det är pengarna som styr så kommer inte alla våra medlemmar att vara lika framgångsrika. Alla stadsdelar kommer inte att vara lika attraktiva och lyckade. Bara för att man bygger nytt på ett ställe så kommer inte det att bli den nya succén. Utan det kommer att styras av var människor väljer att engagera sig och bosätta sig och spendera sina pengar på shopping och liknande. Låt mig ta två exempel på nytänkande frånsett Okidokis och Rickards bostäder ute i Högsbo. I Brunsbo så har bostadsbolaget byggt 50 modulbostäder. De står där tillfälligt. De ska bli 320 stycken totalt om 2 år. Och sen så kan de flyttas när permanentbostäder ska byggas på de här modulbostädernas mark. Och sen finns det ett annat exempel, och det är familjebostäder som har en tanke om att använda såna här stora lastcontainer som fartygen fraktar tvärs över jorden. Staplar dem på höjden, inreder dem till ungdomsbostäder. Vad säger du om det? Vi har ju ett eget sånt projekt som heter Snabba hus, som handlar om att utnyttja just tillfälliga bygglov för att bygga tillfälliga moduler. Det som är viktigt är att man inte ruckar på standarden. Att man inte vadå? Ruckar, alltså det ska fortfarande hålla en tillräcklig standard. Det går det att göra en container eller en modulbostad? Vi har gjort det med våra snabba husmoduler. Och det har vi gjort tack vare dialog med medborgare som varit med och planerat. Och vi har utgått från vad de efterfrågar. Snabba hus heter er idé, och det är billigt att bygga eller billigt att ställa i ordning? Är det så? Ja, alltså tillräckligt. Tillräckligt, ja. Är det marknaden som bestämmer eller är det politikerna? När det gäller om det här, sådana här billighetsprojekt ska kunna förverkligas. Är det något du är sugen på att administrera och stå bakom? Eller du, Lena? Någon av er? Ja, absolut. Inget emot det. Om det kanske är speciellt, om det kanske är en tillfällig lösning i väntan på att man faktiskt ska få bygglov och liknande. För det är ju det att vi har alldeles för långsamma, tröga processer. Från det att man har en idé om att jag vill bygga bostäder här, till det att du faktiskt får sätta spaden i marken, så är det alldeles för lång tid som går. Kan man göra något tillfälligt däremellan så är väl det bättre än ingenting. Men det är ju ingen permanent lösning. Nej. Jag vill poängtera att det här är verkligen bara en komplettering, och det handlar inte om någon lösning. Finns det inte risk när man följt, som ni då pekar på, ett sånt här, kan vi kalla det lågpris och lite enklare alternativ, att det är det ni förknippas med och att ni kan tänka er att bo på ett annat sätt och i förlängningen tälta i en park? Förlåt, ja, jag menar att när ni själva pekar ut en väldigt enkel typ av bostad då, att det finns en risk att det är, så att säga, ni får som ni vill i lite för hög utsträckning, att det blir för enkel standard, snudd på slum för unga människor. Nej, för vi sätter alltid stopp innan det skulle bli så. Och ja, våra bostäder i Huddinge, som var de billigaste bostäder som producerades i Storstockholm, där är det ingen som tycker att det är en dålig standard. Där bor folk idag och trivs. Rickard, du viftade. Var det något särskilt? Jag viftade just för att jag tänker det här med volymelement eller moduler behöver inte vara likhetstecken med att det är lägre standard. Även Gullmilsgatan har vi ritat som ett volymelementprojekt som produceras alltså i volymer som staplas på varandra. Men era hus byggs i trä, de här som Rudolf inte tror ritats, ja, ritats i trä. De som vi har ritat husen, de ska byggas i trä. Ja, men det är ju dyrt material. Jag åker till brädgården och det kostar upp mycket att köpa en planka. Jag tror att pratar du med någon som gillar trä så kommer de räkna hem det i trä. Pratar du med någon som gillar stål så kommer de tycka att stål är det billigaste. Så att jag tror att man bygger inte trähus rationellt för att det ska vara billigt, men man bygger trähus också för att det är också en klimataspekt redan, givetvis, och många vill bo i trähus. Det väger mindre, behöver inte grundlägga precis lika rikt och så vidare och så vidare. Sen vill jag bara kommentera dig, Rudolf, där är ju härligt, alla gamla stadsdelar och sånt där som man uppskattar. Där har vi det som alltid är i den typen av stadsdelar som man uppskattar, så är det småskalighet i fastighetsindelningen. Och det är ju ingenting som du brukar uppskatta med tanke på hur man vill producera idag. Storskaligt, likartat, man ser på bostadsproduktionen har varit de senaste 20 åren, 40 åren. Likartade stora bostäder med samma storlek. Ja, det var inte han, tror jag, som ville säga någonting, men det blev så ändå. Vi har en herre med mikrofon där borta. Varsågod, välkommen. Hej, jag heter André och jag undrar om 30 år i framtiden, eller om 40 år, ser staden ut då? Vilka är det som bor i staden? Och innerstad någon speciellt då?
Om du får en förort där förorten är speciell då, där fattiga människor är och innerstad är för bara rika människor. Och hur kommer du ordna det här med moduler? Jag ser att det är massvis med moduler mot förskolan idag som står uppe i 10 år, 15 år. Hur länge kommer de modulerna? De säger, när jag jobbade i förskolan sa de, den här modulen kommer stå ett år och sen kommer de att bygga bort det här. Det var två frågor i en där. Den första frågan, om jag förstod det rätt, det var hur, vem kommer att bo i Göteborgs centrala delar om 30-40 år? Jag har svar på gång här. Lena får börja från idag. Första frågan var om 30-40 år, hur Göteborg kommer att liksom upplevas, skillnad mot nu. En jättestor förändring som jag tror kommer ske, det är att det som vi nu tycker är Hisingen som är andra sidan, det kommer inte vara, utan Hisingen, alltså mitt i staden, den kommer ligga i älven. Så det kommer vara lika, stadskänslan kommer vara lika mycket på andra sidan. Du menar att Älvstalenbygget motverkar den segregation som jag tror du tänker på, att Göteborg är en del av stan? Ja, och i och med att det är så många, alltså det är en sån unik möjlighet för Göteborg som har såna stora markområden så centralt. Och när vi nu vet vad segregation ställer till och vad man inte ska göra, så har vi en unik chans också att se till så den delen utav staden blir ett vardagsrum för alla. Den andra frågan, ja förlåt, Rudolf ville säga någonting om detta också. Perspektivet 30-40 år fram. Ja, men jag kan väl instämma där. Jag tror också att vi kommer se en rörelse av staden åt det hållet. Och min förhoppning är ju inte att segregationen ska öka utan minska. För idag så har vi ju de här förorterna med andra förutsättningar än människor som bor inne i staden. Problemet är ju att så som staden har vuxit fram hittills, så har ju de förutsättningarna skapat det vi har idag. Så att någonting måste ju göras annorlunda. Och där har vi som bransch ett ansvar, från politiken har man ett ansvar också, att försöka hitta de här vägarna fram. Amanda, en fråga till dig, för jag vet att ni i Jag vill ha bostad.nu bland annat kräver eller önskar naturligtvis bostad i centrala lägen, i en urban miljö nära kommunikationer och service. Men är det rimligt att ni ska vara de som befolkar innerstan direkt när ni kommit hemifrån? Ska inte ni börja ute i ytterstadsområden så att säga och delta i bostadskarriär på den vägen? Jo, absolut. Alltså det stämmer nog inte riktigt att vi vill ha i centrala lägen, utan det som vi efterfrågar är... Jag har tagit det direkt från ett manifest. Men urban miljö behöver inte vara centralt. Det ska vara nära till service och kommunikationer. Nära till service och kommunikationer kan vara på Kortedala torg, det kan vara Bergsjöns centrum, det kan vara Friskvädestorget. Det är också väldigt nära kommunikationer, för att det handlar om att unga inte har en bil. Susanne, Rickard, du som är arkitekt, har du en vision för 30-40 år framåt hur Göteborg ser ut och är befolkat? Ja, alltså vi har ju speciella förutsättningar med ett antal förorter som vi inte kommer kunna bygga ihop med den centrala staden. Den situationen kommer finnas kvar även om 30-40 år. Det är grunden en politisk fråga för vem som ska ta plats i staden. Så att det handlar ju faktiskt om hur vi väljer att utveckla den här staden tillsammans. Den andra frågan av de två du ställde handlade om ifall förskolor ska fortsätta finnas i baracker eller om de ska permanent byggas. Är det någon här som känner sig manad att svara på den frågan? Jag är mer en kommentar på det, skulle jag vilja säga. Och det jag tror det är inte just förskolor han pekar på här, utan han pekar på problemet att ofta så blir tillfälliga bygglov, ofta blir de permanenta så att säga. Att när man sätter upp baracker som en tillfällig lösning, så tenderar de att stå kvar väldigt länge. Och det är väl samma risk om man bygger för studenter i den formen. Så där håller jag med om den problematiken. Amanda, du ville säga någonting? Ja, vi vill inte förknippas med de barackerna. Du får gärna gå in och kolla på vår hemsida hur våra moduler ser ut. Och de har som sagt tagits fram genom medborgardialog. Och det är också ett sätt att göra så att det blir kortare byggprocesser. Genom medborgardialog så får vi mindre överklaganden. Och då byggs det snabbare, då behöver vi inte vänta i 6-7 år. Då kan vi göra det snabbare, för då är alla överens när vi väl börjar bygga. Jag tror att det bara blir dags att runda av. Någon mer bland er som lyssnat troget som har lust att fråga eller kommentera någonting?
Om inte, eller fundera på det en halv minut. Under tiden tänkte jag ställa en sista ja och nej-fråga till er. När ni så småningom har barn som ska flytta hemifrån, har de någonstans att flytta i denna stad? Ja, en nej där, och det är Lena Andersson som ska flytta. Jag har ingenstans att flytta. De står här nu, de har inga, det finns ingenting. Så jag är i den situationen, så jag kan ju bara ärligt svara. Du talar utifrån den situation som råder idag. Ja. Men, ja. I framtiden så kommer det, om vi samarbetar och inte försöker och liksom säga att det här går inte, så kommer vi att lösa det här för framtiden, det är jag säker på. Vad säger fastighetsägarna? Är ni beredda att samarbeta med Elstrand? Ja, självklart, och det gör vi ju redan. Vi samarbetar ju med alla de här parterna som står här i olika sammanhang. Så att där finns ingen konflikt överhuvudtaget. Jag kan också inflika att jag har en dotter som är 19 år och så sent som igår sa till mig: Pappa, jag har en kompis som har en kompis som har hittat en lägenhet som bara kostar 10 000 i månaden mitt i stan. Om vi bara är 3, 4, 5 stycken så klarar vi av det. Och det är det här tänket som finns bland ungdomar idag, att man måste hitta nödlösningar på något sätt. Och det, jag vet inte, det finns en, lite av en, vad ska man säga, en skärm i det här, att man inte riktigt får allting serverat direkt. Nybyggd lägenhet, varsågod. Det var som en direkt pik till jag vill ha bostad. Ja, men alltså lite grann så, ja. Kanske det inte ska vara heller, utan att man ska få hitta lösningar också. Ja, vad säger Amanda? Du får slutordet i den lilla frågan. Ja, det är inte samma som romantiska bild som på 70-talet där det var lite svårt första året, utan det handlar om att vi kan stå utan förstahandskontrakt tills vi är 35 år. Och det är inte så jävla romantiskt. Okej, då så. Jag fick du applåder på den här blick. Då är det så här att vi tänker runda av om det inte är någon mer av er som vill delta i samtalet. Vi är tillbaka igen imorgon klockan 1 med en ny fråga på tapeten. Och då handlar det om vem som brinner för förorterna. Vi pratar mycket om centrala lägen och attraktiva bostäder och sånt. Har vi glömt bort ytterstaden? Jag kommer bara som slutord ihåg att tänka på, apropå det här med unga som flyttar hemifrån. På 60-talet hade Sverige en statsminister som i en valutfrågning fick just den frågan: vad är ditt råd till unga människor som saknar bostad i den tidens skriande bostadsbrist? Han höll på att förlora valet när han svarade: ställ dem i bostadskö. Tack ska ni ha. Ni är välkomna fram och festa era förhoppningar och förväntningar på bostadsbolagen i Göteborg. Vad ska de ägna sig åt? Scenen är er alldeles strax och ni får själva avge era önskningar på den här tavlan som finns här med hjälp av små klisterlappar. Tack alla deltagande och tack ifrån bostadsbolagen för idag.